Oj. Jag fick plitt med lite tovar i svansen. Det är live. Det ska bli Firestorm. Vi ska... Det är krig nu. Vi ska tävla i krig. Det här stämmer inte. Det där tipset där är fel. Bara i squads, inte i solo längre. Ska vi se hur jag ser ut här om jag fortfarande har mitt piskgula ansikte. Jajamän. Så sött. What so good? Ge då tut! Sluta tuta! Tyst med dig! Det är 32 stycken som är osams med varann just nu. Ska vi hoppa långt ut åt det här hållet, tänkte jag. Så långt ut vi bara kan. Det kanske inte var så smart tänkt ändå, ser jag nu. Ja, vi gör så. Vi är osams. Allihopa är osams. Men vi skulle ju kunna... Jag tycker vi landar här borta. Har vi tur så brukar ligga en snipergossa där. Det kan vara trevligt att börja med. Vi tar oss dit. I lavendelhavet här. Vad fan det är. Där. Jag inte vill övernatta här, men... Kolla! Kolla vad vi drog på oss. Han är inte grön, men det är en kar. Så. Och titta. Där skulle vi ju kunna ta liv av ganska snabbt. Ska du häråt eller ska du åt andra hållet? Det är det jag vill ha reda på. Kan jag få se dig? Ja, du sprang därifrån. Ja. Hur långt sprang du då? Jag såg det i buskarna där. Var tog du vägen? Du är där borta.
Tänk om jag hade träffat Hovi istället för att missa. Hade ju varit smidigt. Ja. Vad ska jag göra då? Hör det skjuter varandra i halvdelar. Är han kvar där ute? Men ger och stå i röken. Vilken luring. Jag vill ha någonting. Ja. Tar den just. Nej, ska vi göra det? Hur har jag tänkt nu egentligen? Det skulle ju vara bra om jag. Men kan du. Ja, men då skiter vi i honom och den här bossa kastar vi åt helvete så ingen hittar. Kastar ni vattnet här. Så. Och varför gjorde jag så? Jo, för att jag vill inte ha med. Och karmakikare. Jag tycker det här är en trevligare bussa. Men. Fan vad. Vad ska jag i det här bli? Jag tycker det här är en trevligare bussa. Men. Andra kanske är bättre med kikare. Kastar jag den. Vattnet. Jag dör ju snart. Som ni kanske märker. Jag har inga grejer. Skjuter på mig från ett håll och jag skulle behöva ner åt det här hållet och där sköt jag efter folk som jag missade. Jag har liksom ställt helt för mig. Jag har en sniperbössa, ingenting annat. Hur skulle du kunna. Nej, du ser, ingen kan vara still, vet du. Ett jävla skit. Är det någon nu på ön eller? Why? Nu är det osams där nere. Tar oss in fort här och letar på någonting. Men det är ju bra att ha. Han tar ju på oss. Så. Liten väst. Den är ju så fin i väst. Men hur gick det för dem där borta egentligen? Åh, kolla vad någon har lämnat åt mig. Vad snällt. Nu åker någon iväg i en bil här ute. Damn. Kommer du häråt? Ingen vet. Nu kommer det någon här. Nej! Ja. Oj, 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 oj. Ja. Nej, det var dåligt av mig. Väldigt dåligt. Vad skulle jag ha gjort då? Jo, jag skulle ha tagit mig lite längre ner. Jag skulle inte bara gått runt huset där, utan jag skulle ha tagit mig ner en sväng och sen jobba mig mot den igen. Så skulle jag ha gjort. Så gör jag nästa gång. Ska jag göra på det?
Jag är live. Sådär då, en ny snus i trinet. Men det finns även andra nikotininnehållande tobaksprodukter som också är bra. Nej, precis när jag fick jag ben här på bordet. Vad ska jag göra då? Det är live, det är stream. Det är Firestorm, jag är en klant. Nu kör vi. Någon som gör det bra skiten. Live. Nu ska ni få se en gång till vad gul jag är i ansiktet egentligen. Titt, jag är så gul. Ger hon var så arg. Nej, ja, precis. Ilska möter ilska, live. Ja, alla mot alla. Bara krig, ingen kärlek. Nu kliver vi på ett plan i korrigerad plåt här. Rätt över Norge. Rätt över en norsk fantasiö. Arendal! Men det är krig i Arendal också! Nej, vi har väl till min by som vanligt. Som vanligt. Hittar alltid skiter, men får vara i fred. Jag vill bara vara i fred i början. Sen får det gärna hända någonting, men i början vill jag vara i fred. Nu ska vi dit alltså. Det är ungefär som, det är typ som Sikfors. Ungefär som Sikfors. Fast lite mindre. Och där har det asfalterat. Så påkastat är det inte här. Jag vet inte. Vad är det för miljölager i? Och kolla! En görsnygg väst det första jag hittade. Men ta bort den där plattan. Stoppa den i fickan istället. Hallå? Hallå? Stoppa den i fickan. Kolla en bajonett. Fan coolt. Men vad är det här då? Det ligger grejer för flera hundratusen nu. Raggengolv mellan pattar och lår. Det är live.
Jag tycker inte om den bara så. Jag vill inte ha den. What's so good? What's so good? Åh, titta! En av mina favvisar. Det här är ett helgerån tror jag, enligt många. Och kasta en rosa Tommygun. Men nu är det som så att jag är en potatis. Jag siktar potatis. Jag siktar dåligt. Jag kan inte ha en. Den bara ratatatan! Den kan inte ha en sån, utan jag måste ha en ratatatatatatan. En sån måste jag ha. Det låter väl ändå förståeligt antar jag. Men jag vill inte ha det här. Så säger mina aspergers upp. Så, men vart låg den där Panzerfausten egentligen? Men frågan är förresten. Jag har ju en haglbössa som gör så här. Men kan jag få? Vi gör så här, tycker jag. Så. Nu är det mer förståeligt, va? Kan tänka mig det. Nej, men en grön karl, vet du. En grön karl förlänger livet. Säfsen stugby, det är precis på gränsen där alltså. Ja, okej. Du, så här. Och så ska jag, och så där. Bra jobbat. Titt vad det retas. Här bara en massa skott i min gröna kar, men det finns ingen gröna kar. Men hade jag egentligen? Jag har liksom ingen ryggsäck. Har jag sprungit förbi någon och inte plockat upp? Eller har jag inte sett någon? Vad ser du? Vad ser jag? Ser olika på saker allihop? Jaha, okej. Okay. Ja, men då förstår jag Tommy. Vad ska vi göra nu då? Vi tar en sväng. Vi tar ett varv. Och den här ryggsäcken. Spring in där och kolla om det finns någon ryggsäck. Där! In dit! Ska jag. Fjällräven, tack! Åh, kolla vad jag har. Vad ska jag göra nu då? Jag vill ju inte in dit. Det är live. Det är live och jag vill inte in dit. Kolla vad som händer här nere. Borde ha varit folk som fan, vet du. Det tar ju emot, alltså. Så, nu har jag fixat min inventory lite snabbt. Så nu är det. Jag står här och lyssnar. Jag hör ingen brinn. Det har varit någon här. Det är inte bra. Det är inte alls bra. Här har jag dött många gånger. Grön karl. Grön kar. Och kolla! En fjällräven medium. Mellan!
Mellan heter det. Och det finns det även andra bra utflyktsryggsäckar att köpa. Jag tror vi gör så här. Kolla här. Gud, vi gillar en fälla. Så. Det är live. Vi har gillat en fälla. Vi letar efter en grön kar. Jag får ta en sån där då. Jag vill ha Panzerfaust, men jag hittar ingen. Så, nu sätter vi oss på kanten här, ska ni se. Nu ångrar jag mig. Jag skulle ha satt dynamit på helikoptern här. Sprang jag härifrån så. Det skulle jag ha gjort. Jag känner att jag ångrar mig nu. Okej. Men det är live! Vilken jobbig... Jag känner en liten besvikelse nu. Vad som för... Borde vara fler stycken i här Frigga här, Frigga Tind. Men ingen har ju kommit hit. Under tiden jag har varit här. Så nu har jag satt ut den här dynamiten som jag väntar på. Helt i onödan, tror jag. Mycket diesel som vanligt här. Det är bra om man åker dieselhelikopter. Tar stycken på den här stora ytan. Då sitter jag och tittar på ett hus. Vad ska jag göra då? Tänk om det är en grön kar där uppe. Tänk om det är det. Får vi aldrig reda på. Där kom den. Nu kom en och hoppade. Fan vad skoj. Får vi lägga oss och vänta tills han hoppar in i det där huset där. Då spränger han. Nej, så... Fy fan. Titt här hur det är. Nej! Gud vad dåliga. Aj, aj. Fan! Men! Inte så här! Åh! Fy fan. Nu ska jag titta om han spränger in i huset jag skulle ha sprängt. Bara få se. Nu kommer en stäghand och tar honom. Tar honom i stjärten. Titta vad jag går miste. Så jävla trött. Och så låg det... Nej, det var han som hade en grön kar på sig.
säger vi. Säger att det var så. Jo, det var jag som öppnade den där lådan. Ladan! Ja, jag skiter i det här då. Men jag känner igen det här. Känner igen han då? Det är live. Förlust live. Raggen går mellan pattar och lår. En liten paus här. Kan jag spela lite musik jag inte har rättigheter på, tycker jag, under tiden. Det är inte så jävla tråkigt att vänta. It's a beautiful life. Det är en låt som du skrev som skulle handla om framtiden. Det skulle handla om min streaming. It's a beautiful life. Nej, för fejl. Krig, alla mot alla. Vi är osams. Det här är vapen och det är bomber och granater. Ska vi göra slarvsyltsgratäng av allihop? Nej, titt. Fan, 3 minuter kvar. Ja, vi fortsätter.
En minut kvar. Än så länge är det 39 stycken som är arga på mig och vill döda mig. Det kanske blir ännu fler. Kan vi se. Han har alltså... Han har torkat lite mönster med sin trasa. Sen så har han med sig lite te och soppa i kantinen. Han har med sig tält. Han har med sig... Ja, men kan jag få titta på din ryggtavla? Ja. Ja, du är jätteduktig. Du kan hålla fokus. Men sen har vi alltså en låda med... Kan det vara ammunition? Skulle det kunna vara ammunition han har med sig på ryggen? Vi får ju skynda oss ut här, så vi får vara med helt enkelt. Det är ont i knäna om något år. Nu ska vi se. Nu är det 39 stycken som är osans som mig här. Nu kommer jag hoppa till den byn. Det är en väldigt stor chans att mycket av den här matchen kommer tillbringas i snön. Och det är inte jag dugg bra på. Jag är väldigt klantig och dålig överlag. Ändå sen på snökrig. Jag är riktigt dålig på det. Men jag har vunnit i snön. Jag vann i snön. Där. Nu i veckan. Nu ska jag se. Ja just det, vi är själva här. Eller hur gick det? Är det någon som har hoppat till byn jag egentligen ville till? Det vet vi inte. För vi kollar inte mycket på vår sida. Ja, står den här Frans Jäger här eller? Nej, gör det inte. Sten! En sten! Lite sprängämnen. Lite skrot från najkrapa. Jaha, men titta! Jag är ingen... Vi har ingen... Vad heter det? Jag har ingen fjällräven på oss. Men där finns även andra ryggsäckar som också är bra. Så länge jag har ingen lust att köra VGO just nu. Man måste ju få välja lite grann. Kan jag gå igenom ett hus till och så sticker jag härifrån fort som fan. Kolla, en cabriolet. Jag vill ha... nej. Nu har jag en fjällräven midi, medium. Men det finns även andra friluftsryggsäckar som är bra. Och titta vad de har. Så. En väst så jag ser lite mer respektabel ut. Och en grön kar. Då kan jag tänka mig. Tänker mig jag dö värdigt. För jag kommer dö alldeles snart. Kullerbyt. Ligger den här bilen här då? Nej. Ingenting i den. Oj, vilken dåligt detaljerad instrumentbräda. Jag kan inte anstränga sig med allt. Här skulle det ju bygga i brygge, men det gick över.
Gick runt istället. Åh, det är så långt för mig att springa. Jag skulle ha tagit cabriolet. Ja. Vad ska jag göra då? Den inte har i huvudet för den har i benen. Vi kollar om det är någon hus där. Vi kollar om det är någon hus där. Vi kollar om det är någon hus där. Såg ni någon? Kan jag få en väldigt fin väst? Och en klubba är bra. Nej! Jaha, det var huset. Jag trodde det kom en stridsvagn. Går in genom dörren. Kan jag få be om att få en fin väst? Nej. Jag kommer att bränna upp. Jag bränner upp snart. Var är västen? Örre. Jag skiter i om den är stickad eller virkad. Eller om det är Manchester. Jag vill ha en väst. Det finns så mycket skott. Och kolla. Kan jag fylla på med det här ljuset? Kan jag göra så här bara. Sen skjuta nytt om jag vill. Gör cool. Raggen går mellan pattar och lår. Är den någon här upp? Nej, var det inte. Här kommer en rocket. Är någon? Bara dyrt för sina synder. I don't know. Vi tar den här vägen. Den brinner snart upp. Nej då! Här är någon på taket. Här har jag dött. Jag får vara med nu ändå. Vad händer i Odenberg då? Va? Vad händer i Odenberg då? Jag är så jävla dumt här. Så jävla dum placering. Kriget. Ah, titt var det! Nej, det var nästan. Det var nästan vad det var. Klart jag har jättemycket skott åt någon här nu. Stay until they break up, though. They're alive. They're alive. Det är krig på en fantasiö i Norge. Det är en stridsvagn. Vad ska jag göra då? Vad ska jag göra då? Vad ska jag göra med honom? Skulle kunna tänka mig att springa in den, men det kommer jag inte göra. Jag vill ha en väst. Jag vill ha rökgranater. Jag vill ha en grön kar. För den träffar som en kar ska. Kolla! Aeroplane. Junkerplan. Kan släppa av lite gött till Tommy. Tänkte jag. Släpp en då. Släpp en då. Det blir bra där. Nej. Snorlig jävel. Typiskt tysk. Nej, så får man inte säga. Det finns även andra
snåla nationaliteter och människor. Jag vill ju tro att det är någon här uppe och väntar på mig, ja. Nu går det för stridsvagnen då. Hör, nu skjuter i raket. Gud, vad, det är så osams allihop. Fan, vad var vi? Vi är 40 från början. Så en kvar. Jag har inte sett en käft. Jo, en stridsvagn har jag sett. Krig här. Det är stridsvagnen som är drappa på berget. Den här ser det oerhört ut. Det är lurigt. Så här inte fall. Det var ingen som märkte det där. Det är den här, likförbannat. Fan, det är någon här. Jag hör någon. Hur kör jag? Fram lite fönster. Nej. Alla västar. Arton kvar nu. Jag börjar tröttna på mig själv. Vad har du gjort, Tommy? Så här ska jag... Nu hör jag någon... Nej! Och han är någonstans här. Och han har en... Nej, han sköt mig. Jag dog nu. Ja. Precis när jag hör den är så jävla taskigt. Är det teamers? Jag hör att det är två. Ja, är det teamers. Fan vad rolig nu. Jävligt sköj. Kan jag rekommendera läget Firestorm Squad. För er som vill spela ihop. Med kompisar. Smältost och folk som spelar Firestorm solo själv. Så inte samarbetar. Tycker jag också. Kommer det lite musik som jag inte har rättigheter på att spela. Thank you.
Nu är live. Nu är på gång. Krig. Krig. Vänta nu. Du och ni två är likadana. Du och han där borta. Ni är teamers. Ser ju likadana ut. Det är ju tre. Det är ju tre. Det är exakt samma kläder på sig. Den här är en flicka. Det är en flicka. Och han är ju... Hon ser ut som det är. Och hon ser ut likadant. Men vart är han den tredje då? Det är han där borta. Du, visar inte det där heller alltså. Jag tror ju de tre är vänner, ja. Det är vad jag tror. Jävlar, toppen ådre högernäve han hade då. Är han omskuren också? Eller hon? Hon är omskuren. Titt. Det finns inte en chans att det där tre samarbetar. Det tror jag inte. Vad gör hon med vänsternäven när hon kryper då? Kolla! Vad gör hon för nu? Hon ligger och suger. Lägg det så det här. Så ja. Har du en låtsas snart? Så gapar hon ju när hon visar tänderna. Är det någon mer som vill med hit? Varför ser alla likadana ut? Inte han. Han tror jag mer på. Han är min kompis. Du. Kan inte vi vara lite mer sams i Norge? Jag tror inte på det där. Jag tycker det är obehagligt att det är likadana nu. Alltid, allihop. Det är live, det är krig. Vi är 62 stycken. Det här är rekord för mig. Nu dör jag ju direkt om inte annat. Annart. Det är helt svenskt. Jag kommer ju dö direkt nu, för det är så många. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Vad fan ska jag göra åt det här? Okej, ja, vi tar det här. Så kollar vi om det finns en cannon you can där sen. Kanske vi kan ta några stycken med den. Det här är ju inte. Nej, titt. This island is not big enough for all of us. Eller då hitta en väst fort som fan. Annars så går inte det här. I platta är bra att ha. Finns det en kanon här? Nej. Vad gör vi då? Vi pushar. Jag är död om... Se, nu streamar jag i 57 minuter. Jag är död om... Vad står det?
59 eller 60 där ungefär. Är jag död? Får inte jag vara med mer? Ligger inne i det där huset, tror jag. Inne i det röda som är bakom det där, tror jag de är osams i. Där kommer han. Oj! Ja, det var inte meningen. Förlåt. Ja, det är sånt som händer. Det här känns. Ah, ja. Okay. Nej, nej, nu hör jag någon. Nej, det är huset. Jag har inga sprängämnen. Har någon granat? Nej. Det hör inte mig. Vad hör jag det? Där. Nej. Åh. Varför dödar jag inte honom? Slut på skott. Allting. Här har vi en väst. Skjuter han på mig. Förståeligt. Sex skott på det, en boss. Det är någon i det huset. Ja, ah, han tittar på mig. Så, han är slut på skott. Det är värt. Vi gömmer oss här då. Mycket TV-match, tror jag. Ja, jag dödade dem flera gånger med att vapen. Nu kommer en till. Han är precis vänster av mig, sen kommer en till från höger. Han springer in i huset där nu.
vita. Tror jag. Jag tror inte han är den gula. Nej, han är den vita. Nu springer han ut och är vita. Nu sköt han honom. Alltså han som letade efter mig först. Han kanske tror att det där var jag och ger upp snart. Skulle vara bra. Varför gjorde jag slut på så mycket skatt? Jävla klart. Han har fortfarande inte sett mig. Han tror nog att det där var jag. Men nu springer han iväg. Jag springer och kollar om det finns något. Jaha, här. Han tog ammunitionen. Vi får lova och plocka på oss den där. Den, den. Så får vi göra. Klipp på plattor. Den går försiktigt så hör han oss inte. Och vi måste över. Ja, nej, men det är kört, vet du. Det är kört. Men vi gör något roligt av, vet du. Kommer han igen? Örker inte. Mm, nu åker vi över dammen. Det blir nog görbra. Han, jag sköt först. Tittar fortfarande på mig, tydligen. Mm. Åh, jag är snart död. Jag har faktiskt gått över 59, som jag sa, jag skulle dö. Jag dö på. Nu var det en där som kommer skjuta efter mig med pansarfaust. Nej. Jag hörde att han var där. Finns inte chans att klara mig över dammen. Så är det. Vad jag sa. Men res dig upp. Res dig upp, jag vet att du är där. Vill du hoppa ner i vattnet? Nej, han kastade dynamit på mig, det såg jag. Snyggt. Det var skoj. Kör till en ny här. Så det är live om en stund igen. Hej då.
sista försöket live med PC i ansikte. Live. Sista försöket live. Det är live. Det var ingen som hittade mig där. Lite intressant. Blå kar. Vad ska vi göra nu då? Källaren här borta. Tycker jag. Tut tut. Ja, man kommer förbi med magen.
Nej, nu kommer det folk. Ja, jag gör det. Jag skiter ifrån segern så länge. Vad är här uppe? Han dog, han. Fan vad grejer det hinner plocka på sig. Det är helt otroligt. Ah. Men kan jag... Jag ser att han dog, tycker jag. Så. Så, nu tar vi fram segern här då. Men, igen. Jag tror det var första gången jag dödade honom med det äckelvapnet jag hade. Eller ja, som jag har. Två ryggsäckar, ja, kul skåp. Åh. Vad var det där? Åh, titta. Jag vet inte vart jag ska ta vägen nu. Fy fan, vi måste häråt, vad jobbigt. B, nej, jag tar bort det. Vad är här han hade varit in? Mastern. Nåligen. Oj, kolla vad jag har. Nej, vad gör jag? Gud. Klart. Det är lite kul tycker jag. Var ska vi då? Vi kan ta höger någonstans. Ta höger här. Nej, här var det en. Han springer efter mig. Han dog, han. Men... Han har inga vapen, han har bara ammunition. Jag känner mig dum som sköt honom. Ja. Nu är jag på att få oss mer sånt här. Jag vill ju ha en MG istället för den här. Det är en på taket där borta. Som aldrig står still tydligen. Skit i honom. Det var ingen kul.
skjuter han efter mig. Det är ju nödvändigt det där. Gjorde du så, Tommy? Jag vet inte. Jag har inte en aning. Jag har den här jävla äckorbössan. Jag vill inte ha den här. Jag har något annat. Vad är det där? Får jag aldrig reda på. Ska jag? Får jag reda på alldeles snart. Här har någon öppnat och sprang in. Då är frågan vad de har lämnat. Jag vill inte ha en BGO. Men jag vill ha en bäst. Oj, oj, oj. Tog han kullerbyte. Det gick så snabbt, sen såg han inte. Det är kall, jag har kullerbyte då. Jag har länsat här, jag plockar på sig allting. Ja, ja. Plocka rötter, såg ni? Är det någon på rälsen? Det är live. Det är krig. Jag vill ha en väst. Jag tänker mig att plocka upp en väst här inne. Ja. Passar mig bra det här. Nu kan vi se. Hur ser kriget ut här då? Jag hör ju att det kastar rök efter varandra. Hördes väldigt väl. Vart är det osams då? Så mycket att titta på här. Där kommer den. Jag gjorde också ett kullerbyte. Åh, oh, snyggt. Jag ställer oss här, tycker jag. Här tycker jag blir bra. Se vart han tar vägen. Så hör vi om man går in i det blå huset. Inte en aning om han blir rädd eller inte. Jag vet ju bara att han är på andra sidan blå kåken där. Det enda jag vet. Oj.
skjuter från andra hållet. Gjorde det inte det? Fan vad snabb han var då. Men så rusher han. Jag hatar folk som rusher. Kan de bara få låta mig vara i fred? Men så skjuter han ifrån han. Men vad trälig det är. Vad gör du så här? Kan inte de kriga mot varandra istället då? Nej, jag är precis vad jag med. Tänkte han skulle ge sig och hålla på. Ska jag skjuta sig? Jag hör nog ordentligt. Men nu är jag inne i husvagen framför mig. Eller hur? Visst är det så? Men jag har ju såna här. Kan ju prova dem. Oj. Men dog jag några. Man ger och höll på. Snälla jävla inventory skit. Jag såg han. Såg ni också han? Det gjorde jag. Vilket krig det blev. Nej. Åh, klantigt Tommy. Men, ladda. Nej. Ja, tycker jag är rätt att han vann det. Faktiskt. Hej då, streamman. Hej då.